Du tittar just nu på bara jag och mitt piano. Och du vet vad du ska göra. Välkommen. Veckans artist, det är Willie Nilsson, född 1933 i Abbott i Texas. Musiker och skådespelare. Han skrev sin första låt vid 7 års ålder och vid 9 år så spelade han med ett lokalt band. Hans första skiva släpptes 1956 men det blev ingen hit. Han tog ströjobb som diskare och ett tag även med att sälja biblar och dammsugare för att kunna överleva. Han flyttade till Nashville, blev upptäckt när han sjöng Hello Wolves. Som han skrivit och resten det är egentligen historia. Han har skrivit 337 låtar. Kända låtar som han skrev är Crazy, On the Road Again. Men den låt jag tänker göra är Seven Spanish Angels. I en duettversion som Willie Nilsson och Ray Charles gör. Varsågoda!